God morgon allesammans! Här står jag och packar min kameraväska inför dagens uppdrag som blir att praoa på Guteglass. Jag ska alltså åka runt med Klara under en dag och se vad de pysslar med. Samt att vi kommer ju visa er våran glassmak, alltså årets glassmak som jag har tagit fram ihop med Guteglass. Vi har gjort två avsnitt där vi har visat fabriken, så ni förstår ju liksom tänket med hur man producerar en glass utan massa med tillsatser. Så idag tänkte vi bara visa er runt lite grann på ön och de ställen som faktiskt säljer glassen. Samt att den kommer ju finnas på många andra platser, både här på ön men också på fastlandet. Så gå in via länkarna i beskrivningen så hittar ni alla ställen där. Och är det så att ni vill att den ska tas hem till er butik, så be er butik kontakta Guteglass och de hittar även de uppgifterna här i beskrivningen. Nu väntar jag bara på Klara och sen så ska vi ju dra igång den här praodragen. Hej Klara. Hallå. God morgon. God morgon. Tack för att leverera lite glass. Ja. Premiärtur för dig. Ja, jättekul. Ja. Det var länge sedan jag fick praoa. Ja, nu är det dags igen. Idag ska vi åka och leverera glass till våra återförsäljare på Gotland. Mm. Och det blir liksom som en dag med glassbilen. Mm, exakt. Ja. Så att jag har ju varit ute på Stava där vi tillverkar glassen och packat in. Och nu så hämtar jag upp dig och sen ska vi dra vidare. Grymt. Till våra återförsäljare. Vi ska till Lilla Bjärs. Och så blir det några andra härliga stopp på vägen. Härligt. Vi tänkte väl så att vi skulle avsluta på glassbaren. Mm. På Adelsgatan. Exakt. Och testa alla era glassar. Typ. Ja. Ni har ju någon så här jätte... Ja, gigantisk avsmakningsmeny. Ja. Med 20 olika sorter då. Så det är hela sortimentet. Som ja, det är det. Ja. Det är hela sortimentet. Oj, oh, jävlar. Det blir en bra lunch. Ja. Då slipper vi det. Ja, det. Ja, blir glasslunch. Det är ju den bästa lunchen. Ja. Ja, nej, men vi sticker så de kan få sin glass. Och det blir ju första avsnittet med våran gemensamma glass. Mm. Första leveransen av den också. Exakt, den är ju packad här i bilen. Så nu ska det ut och plockas upp i hyllorna. Mm. Kul! Nu kör vi! Sticker! Nu är vi framme, Klara. Yes, nu är vi framme och här ska de ha då lite flädeglass. Jag hänger bara på. Det är bara att följa med. Nu var det två lådor de hade beställt här då. Och nu, vart är vi? Vi har kommit till Lilla Bjärs. Vad är det för ställe? Vad är det för ställe? Ja, fantastiskt ställe. Ja, det är det faktiskt. Se här hur de sliter. Lilla Bjärs vet ni mycket väl. Jag har ju varit här mycket och jag har ju handlat rätt mycket grejer här. Det var ju min lilla gårdsbutik, min lilla vardagsbutik, när jag bodde här borta. Jag bodde ju bara, vart är du? Där är du. Jag bodde ju bara 5 minuter ifrån. Ja, just det. Men så att jag saknade det här, det var ju länge, jag har inte varit här sedan förra sommaren. Nej. Typ. Det är dåligt av mig. Men det är magiskt, ja, fantastiskt. Och här säljer de ju då glass. Och vi köper ju en del råvaror också. Eller just det, granskottsglassen va? Annars så brukar ju vi plocka upp glassen, men här så... Har de ett eget system så Margareta sköter det själva. Så du behöver inte göra så mycket här då? Nej, jag brukar bara komma hit och snacka, ja. Käka. Nej, käka inte, snacka och lämna och sen så fixar de det själva då. Så här har de ju hela vårt sortiment. Just det, och det är den enda glassen ni har här va? Ja, för att vi vill ju ha den bästa glassen. Ja. Bara ekologisk. Mm. Ja. Ekologiska varor. Vad har ni mer här då? Ja, nu är det ju väldigt mycket sparris här. Sparrisen, ja. Sparrissäsong, ja. Och sen är det ju jättehäftigt nu när alla nya grönsaker börjar komma in för säsongen. Liksom. För det varierar ju hela tiden. Så det börjar smyga in lite sallad och rödbetor. Och ramslök. Ja, ramslöken är på väg ut nu. Just den har ju gått i blom och kajpen också. Så att
nu kommer ju annan lök liksom istället. Det var länge sedan jag var här. Jag har ju flyttat härifrån. Ja. Från bygden. Precis. Lämnat oss. Ja. Och det är det här man saknar mest. Faktiskt. Ja. Det är inte cykelavstånd längre. Nej, nej. Det är synd. Men du är välkommen ändå. Ja. Var snällt, var snällt. Ja, men ska vi dra då? Ja, vi pissar vidare. Vi drar vidare. Ja. Tack. Stort tack. Vad är det roligaste med det här jobbet att klara? Ja, men det är ju såklart att träffa alla människor. Ja, men alla härliga själar som driver de här fantastiska ställena som finns på Gotland. Ja. Det är faktiskt det roligaste. Och sen att jobba med glass är ju, det är ju liksom ingen direkt som tycker att det är tråkigt. Alltså man blir ju alltid bra bemött. Jag var så nere i hamnen ju och ska lämna lite glass till destination Gotland. Men vi får inte komma på båten. Nej, exakt. Utan vi får lämna det här på det här lagret då. Ja. Och här jobbar ju då David som gillar att ta emot guteglass. David. Jag hoppas att David är här. Ja, exakt. Men idag var det bara en beställning hit också då, så det kommer gå ganska snabbt att kasta av det. Okej. Okay. Tja! Tja. Lite glass. Ja. Till MS Visby. 16 kartonger då, så att då får... ska jag plocka ihop det eller? Nej, jag ska, det är jag som praoar. Ja, men då får du leta efter de här lådorna då. Ja, helvete. 16 kartonger. Ja. Och då finns det ju... Okej. Okay. Ja, men du måste vi börja med att öppna det där skåpet där. Så måste du dra upp den där spaken. Jag såg att du höll på här. Ja, hela vägen upp. Så. Och sen ska jag... Är det här? Ja, då har man olika system då. Så då har jag alla 150 på andra sidan. Okej. Okay. Så det är 150 milliliter och det är de små? Exakt. De små med sked? Ja. Och då ska de alltså ha... Ja, du kan börja och plocka där då. Då får du ju kolla på... Rocky Rauch. Två stycken, är det två lådor då? Ja. Men hur brukar du göra? Brukar du ta jag så här? Jag brukar lägga dem på marken då när jag har tagit två där. Du hade nog mer smak där inne, va? Jaha. Just det, honingsaffran. Ja. Det ska de ha tre av. Ja. De rackarna. Är det kallt om handen eller? Ja, men det var ganska skönt, det är lite varmt ju. Chokladeko, var det där jag tog eller? Nej. Och där ska de ha två. Så, lime, jordgubb. En sån. Det där är din glass. De har inte beställt min glass eller? Nej, tyvärr så finns den inte att handla på båten. Nej, ingen ordning. Två stycken av kalkstens Hawaii. Så. Går det alltid så här långsamt? Oj. Man, ja, du kan dra i den. Var det bara dra? Ja, så ja. Så. Man har ju ett system med själva... Ja, man har ju, vet ju var man lägger glassen. Så när man har gjort det några gånger så vet man vilket skåp man ska titta i. Aha, ja, det är klart. Den här ska vi inte ha, eller kokos och citron? Nej. Den vill de inte ha. Och det här är After 8. Den ska de inte heller ha. Jo, det står päron där. Päron, två. Vanilj, en. Oj. Ja, det här det är deras egna eller? Ja, det är deras egna. Vad är det för smak på den? I år har vi gjort en jordgubbsglass. Den heter jordgubbsdröm. Åh, jävlar. Alltså jordgubbsglass med jordgubbsrippel. Ja, och med drömmar. Kakdrömmar. Hur många sådana skulle de ha då? Tre. Tre. Då börjar det blåsa här också. Granskott. Skulle de ha det? Nej. Det står här. Men det finns ingen markering på att den ska ha det. Nej, då ska de inte ha det. Vanilj. Så hur många kartonger står det att de ska ha? 1, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja, det står ju. Du har ju räknat ihop. Ja. 16 stycken ska de ha. Så de brukar, du måste bara stänga den. Oj, där luckan. Förlåt. Så man inte släpper ut... Så de får... Då har vi alltså 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17? Jag kan inte ens räkna. Men är det någon sort du har tagit för mycket av då? Ja, det har jag gjort då. Jag gör så här, jag bär fram det här. Då får jag checka en gång till. Ja. Jag kanske skulle ha skrivit det. Jag kan inte ens räkna ju. Jag måste bara checka en gång till. Jag kan inte räkna till 16. Han har gjort lite fel.
Bra! Jag måste kolla på de där glassarna bara innan jag släpper iväg där, va? Oj, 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 oj. Oh, hej. Eller har jag räknat fel? 2, 4. 10. 16. Det var 16. Ja, det är jag som räknat fel från början. Ja, då stämmer det då. Då stämmer det. Då ska vi lägga upp det på den där vagnen. Eller gör ni det, grabbar? Ja, det kan vi göra. Ja. Ska vi göra mer? Ja, så ska de få skriva på också då. Ja. Du få. Och nu har de ju kontrollerat att det var 16. Ja. Så. Då är vi klara här. Då är vi klara och detta var, de ska ha en kopia också. Det här var till MS Visby. Ja. Så rev loss den gula pappret. Jag behöver inte signa någonting. Nej. Det enda du behöver göra är att kontrollera att du har 16 kartonger då som står där. Och det var det ju. Det var det ju. Grymt, ja, tack då grabbar. Tack så mycket då. Ät inte upp all glass nu bara. Ge fan i det. Detsamma, hej. Kolla. Va, det gick ju jättebra. Super. Nästan. Då ska vi stänga allting igen eller vadå? Ja, nu måste du ju. Den här låser allihopa, eller vadå? Vad gör du? Ja, nu måste du låsa. Så, så. Ja. Så. Så. Yes. Nu kan luckan inte komma upp. Okej. Okay. Ska vi åka någon annanstans? Ja, ska vi drar vidare. Ska vi ta lite lunch? Ska vi göra det? Vad är klockan? Det blir bra. Vi kör lunch. Det blir bra ju. Vi drar till en av våra kunder. Du, vi har dumplings. Jag har ju fan inte käkat de här dumplingsarna. Vad heter det? Sundare Momo. Just det. Svingoda dumplings. Ja, vi går dit då. Ja. Vi åker dit. Vi lunchat. Supergott. Supergott. Det är första gången jag har käkat här. Jag kan varmt rekommendera att gå hit. Det här är ju alltså, vad är det för adress här? Ja, det ligger mitt emot Attedag. Mitt emot de kallas Blå Attedag. Station. Ja, just det. Åk hit. Det var sjukt gott. Mm. Och de har ju gutteglass. Mm. Och från och med nu så har de ju fläder och jordgubbsglass. Exakt. Ja, jag ser. Perfekt. Nu ska vi vidare till Adelsgatan. Ja, till glassbaren. Ja, och sen så ska vi ha en liten dessert på lunchen. Mm, 20 kule glass. Nu är vi på Adelsgatan 43 på Guteglass glassbar. Vet du vad jag ser fram emot nu? Nej. Eran är en jävla gigantisk. Ja. Har du sett den? Jag har sett den på Instagram. Alltså den är så cool och vet du vad? Det bästa av allt är att det bara finns en sån här som man behöver ju komma i tid liksom. Är det så? Ja, vi har bara en sån här. En sån? 20 olika smaker. Och sen tar det tagen på han äter upp den så får man vänta på sin ja, tur. Ja, liksom. Exakt. Ja, oh, jävlar. Eller så får man köa. Men har ni, är det den ni har eller har ni Nej, men sen har vi de traditionella avsmakningsmenyerna och då är ju det 10 kulor glass. Mm. Ser ut så här. Mm. Får man välja 10 kulor av det sortimentet vi har för dagen då. Ja, då väljer man helt själv. Ja, exakt. Då kryssar man i en sån här, ska vi se. 10 olika smaker, vilka man vill ha då. Ja. Och sen fixar personalen ordning där och sen kommer de ut med det. Slår man sig ner vid den här fantastiska utsikten. Grymt. Men vi går inte på någon liten skit avsmakning. 10 kulor räcker väl inte för oss? Nej. Då får vi be Simon fixa ordningen 20 kulors. Så de här smakerna har vi att välja på idag då. Vi behöver inte ens välja. Är det 20 smaker här? Exakt. Okej, okay, så 20. Man får alla i den avsmakningsmenyn? Ja. Så det är bara att börja. Brukar det vara någon som kommer hit själv att ta den eller? Alltså det är nytt för i år. Jaha, det är det? Ja, gigantisk avsmakningsmeny är nytt för i år. Okay. De här andra har vi haft tidigare och de är ju superpopulära. Ja. Så nu ville vi göra något ännu mer spektakulärt. Det är ganska skönt också att slippa välja. Ja, exakt. Eller slippa ta bort hälften. Ja. Det är så. Så det är bara att... Ja, men det är kul faktiskt. Det är ett roligt sätt att äta glass tillsammans. Ja. Och sen kan man också ranka sina favoriter och... Just det. Men fan, vi tar en sån och sen så sätter vi oss och testar och glassar. Ja, då käkar vi lite då.
Jäklar vilken avsmakningsmeny. Nu är det dags att äta. Är det här alla glassar? Ja, exakt. Det är 20 smaker som vi har här i glassbaren. Totalt har vi 23 smaker i hela sortimentet, men vi har ju bara plats för 20 här. Okej. Okay. Och vilka är det du inte har tagit med? Ja, men nu finns päron efter 8 inte med. Och sen finns det inte mango, citron, ingefära. Och sen har vi inte, nu ställer du en jobbig fråga till mig, gotländsk sommarnatt. Jaha, du ser. Men varför blev de inte med då? Nej, men inte... vi har ju bara plats i frysen för 20. Ja. Ja, och någonstans måste man dra gränsen. Ja, faktiskt. Det är alltid lika svårt varje år när man ska sålla bort någon. Kan du säga så här bara av att titta på det, vilka glassar som är glassar? Eller? Här har vi gutepolka, kaffe, kokoscitron, honungsaffran, jordgubb, salmbär, choklad, vanilj, snickershamn, kalkstenshavaji, rocky rauk. Sen har vi jugoblime, granskott, blåbär, blåbärsbris, hallon och yoghurt, salt, gräddkola, sommarbär och det är någon jag har missat. Visp och nougat har vi här också någonstans. Det måste ju vara choklad, snickersan, visp. Nej, vad konstigt. Men vad är det här då? Jag får smaka. Kokoscitron. Ah, okej. Okay. Det här är en... romrussin. Romrussin, du ser. Det är inte så lätt. Men du har ju glömt en glass. Vadå? Ja, men var är den? Den är ju där. Såklart. Ja. Jag måste ju hoppa över någon. Men här är ju din fläder jordgubb. Och 20 glassar har vi här. Ja, vad bra. Ska vi prova? Vi kommer inte äta upp. Nej, det här lite långa vägar. Nej, det är ganska bra att vara en och, hel familj eller lite fler i sällskapet. Ja, det är eller? Rätt smart. Och sen är det ju så här, smaker överlag, mat, glass, vad det nu är ju personligt. Mm. Så det som jag tycker om kommer ju kanske inte ni tycker om. Och det Klara tycker om kanske inte jag tycker om. Nej. Det är det som är så fint också att kunna ha 20 olika. Och då kan man ju också ranka de här. Ja, exakt. På baksidan då så finns det en ranking vilka är bästa smakerna. Om man tycker att det är roligt att diskutera. Topp 10 liksom. Ja, men det är ju kul. Mm. Ska vi bara börja eller? Ja, men det är väl bara börja och hugga in, tänker jag. Ja. Ja, men det är väl alltså, kanske att börja med vaniljen då. Vi börjar med vaniljen. Ja. Jag har nog fan inte ätit alla glassar hos er. Det var inte det? Nej. Det tror jag inte. Den jag brukar köpa mest är vaniljen. Mm. Alltså hem så. Ja. För att det oftast jag gör det till dessert eller någonting. Då är det oftast eller din egna väl. Enklast. Ja, nu den går inte att köpa. Har inte gått att köpa. Nej. Men den här. Jag tycker den är supergod. Mm. Och jag måste tillägga till er som tittar nu. Att man har en vision om fläder. Mm. Att fläder är som en flädersaft typ. Eller en flädersorbet som man har ätit. Men det här är något annat. För det här är en flädergräddglass. Och den görs ju på liksom ekologiska torkade fläderblommor. Mm. Vilket gör att den blir lite mer örtigt driven. Ja. Än vad man kanske är van med. Ja. Så att man kan inte förvänta sig en flädersorbet. Nej. För det är ju inte. Nej, utan det är flädergräddglass. Ja, och det ska också tilläggas att alla de här glassarna är ju gjorda på helt naturliga råvaror. Vilket också är så att det är precis så här en flädergräddglass smakar. Mm. Det går liksom inte att göra på något annat sätt. Nej. För att då måste man tillsätta en massa andra konstiga saker. Och det vill vi inte. Ja, så alla smaker kommer ju från riktiga bär och kryddor. Ja, men som blåbärsbrisen här är ju en gräddglass med blåbärsrippel. Så det är blåbäret liksom. Mm. Eller hallon, salmbär. Ja, det är ju liksom från den riktiga råvaran brukar jag säga. Ja. Ja, det tycker jag att ni är ju sjukt bra. Och ni får också fram alla smakerna på ett bra sätt. Ja. Är det jordgubb lime? Sorben då, den gillar jag. Just det. Mm. Men den här är ju sjukt god, har du provat den? Hallon yoghurt. Nej. Ja du, den var god som tusan. Sen granskotten är ju lite rolig också. I år har ju vi fått tag ifrån granskott ifrån Lilla Bärsjö. Okej, okay. Men vad har ni fått för liksom, respons på granskott? För det kan ju vara en sån här en vattendelare, känner jag. Ja, men alltså folk skulle väl kanske inte köpa en halvliters glass granskott och köpa med sig hem. Men en kula så går den faktiskt riktigt bra. Mm, det gör det. Den smakar ju skog. Alltså den smakar ju... Jag brukar beskriva att den smakar som... Ja, men som man går ut och tar ett granskott i skogen. Och, absolut, eller, ja. Det är mycket smak. Verkligen. Alltså, den är, jag gillar ju den här supermycket. Mm. Och alltså det är ändå så här höst, alltså juliga smaker egentligen.
Fast det funkar väldigt bra på sommaren. När vi gör den så kokar ju vi granskotten tillsammans med gräddglassen. Så det är det som ger smaken. Sen silar vi bort, precis som vi gör med fläder. Mm. Och sen tillsätter vi lite granskott efter. Okay. Så att det är ju bortsilat lite, men det finns fortfarande lite... Den är superfräsch också. Mm. Man kan tänka sig att granskott ska bli liksom lite åt andra hållet. Mm. Men för vanligtvis när jag har ätit granskott som man käkar typ picklat eller något sånt där. Mm. Och då blir det oftast lite så här tungt till någon annan rätt. Men det här är ju asfräscht. Nougat är jag alltid sugen på. Vilken är det? Är det den? Nej, det är den. Är det den? Är den så mörk? Ja, alltså det är ju... Eller är det den? Mm. Det är ju Visby-nougat. Jaha. Ja, vad är det? Visby nougat. Det är choklad och hasselnötskräm. Ja, jävlar vad god den var. Visst är den god? Akta nu. Oj. Nu. Herregud. Ja, man kan ju faktiskt bara göra så här, Gabriel. Ja, men helvete. Man är inte särskilt smart idag. Jaha. Plikten kallar. Men om jag får säga så här, vilken är din favorit? Jag ska säga min favorit efter det här. Ja, men jag gillar ju alltid nyheterna. Jag tycker om fläderglass, fläderjordgubb. Mm. Sen, granskotten är ju rolig. Ja. Sen går ju, alltså saffran går ju alltid hem. Mm. Visby nougat, alla är bra. Det beror på vilket humör man är på. Ja. Men jag har lite svårt för saffran. Har du? Ja, alltså, men det är ju så här, vissa smaker jag har svårt med. Ja. Och vissa så här konsistenser jag har svårt med. Eller svårt med, jag vet inte. Men, har du provat kaffe då? Vet du varför jag tror det? Nej. Det är för att jag har nog förätit mig på så här, vissa saffranssaker. Mm. Typ saffransbullar och sånt. Det är därför. Och ibland så ligger det kvar. Men, jag tyckte det var askonstigt första gången jag åt saffransglass. Men jag tror det är en sån grej som man också behöver lära sig. Och... Ja, sen så de här, alltså, gillar man saffran så kommer man älska den här glassen. Och när ni köper glassarna, jäkligt mycket glass alltså. Men när man köper era glassar, det är någonting som jag också vill lägga till, att man ska låta den tempereras. Att ja, det är superviktigt. Man liksom låter den stå ut, eller om man kan ställa in den i kylen nästan, typ 20 minuter innan man ska äta den. Ja. Och sen så, för då får man också rätt konsistens och den smakerna får... Smakerna kommer fram på ett helt annat sätt liksom. Ja. Det går ju inte att äta våran glass, den är ju stenhård, det går ju liksom på jäden av. Ja, ja precis. Det blir, och det är ju det som är... Det är det som är grejen med att inte ha några konstiga tillsatser, för att då får man också anpassa sig lite efter det. Men har man då inte så jäkla bråttom, för oftast behöver man inte suga i sig en glass från frysen. Så låt den stå framme. Då kommer smakerna fram också. Så är det med allting egentligen. Alla råvaror ska egentligen vara liksom... Kunna serveras i rätt temperatur, ja, precis som vin. Och inte liksom iskalla. Den är god, mingoglass ändå. Ändå. Men första gången jag testade fläder jordgubb så var det så här, jag var lite tveksam. Mm. Men sen, så fick det liksom växa lite grann. Och man vill också visa en produkt som är liksom ärlig och rak. Och jag gillar den. Just också att det blir det här ripplet. Och fläder kan ju också serveras i liksom olika former. Det tycker jag är sjukt bra. Och det ska bli kul att se vad ni tycker. Så kommentera och gå hit och ät den. Köp den. Vart som helst. Den går jag att beställa till fastlandet också. Ja, exakt. Men här kommer väl här kommer den på glassbaren kommer den finnas alltid. Mm. Sen så har ju vi säkert över 100 återförsäljare här som säljer den. Och sen är det som alltid alla år att den kommer finnas så länge den tar slut. Typ. Ja. Så. Brukar för det vara. För året så hade vi slut. Ja. Men vi jobbar ju på så gott vi kan. Ja, vi får se. Det är först till kvarn också lite grann. Ja, exakt. Faktiskt. Det är väl det. Och det är väl det som är grejen med limiterade upplagor. Mm. Att det ska inte få vara en evig liksom, levande produkt. Nej. Det är det som är lite spännande också. Ja, men nu har ni fått sett lite hur det är på en dag i glassbilen. Mm. Nej, men superkul att få hänga med dig, Klara. Ja. Och nu har ni fått sett lite grann vilket utbud som finns också. Så tveka inte på att höra av er till Gutteglass och be era butiker att ta kontakt med er. Det är viktigt, för att annars så kommer ni inte få hem glassarna. Nej. Och även om de säger att de inte kan kontakta Gutteglass, så stå på er, för det kan de visst det. Ja. Ja. Det är viktigt. Ja, det är vi som styr vad som... Ja. Eller ni som styr. Ja, det är konsumenterna som styr efterfrågan. Ja. Så enkelt är det alltid. Så att fråga i butikerna, säger de nej så jag vet inte, hotar de en glass eller någonting. Tack för idag, Klara. Tack. Och tack för att ni har kikat. Prenumerera på kanalen skulle göra mig jätteglad. Följ Gutteglass med mig på Instagram. Så hoppas jag att vi ses i sommar. Och ser ni mig så hugg tag i mig. Så kan vi kanske dela på en glass. Vem vet. Ha det bra. Hej då. Jag kan bjuda på en glass. Jag kan bjuda på en glass. Jag kan bli bjuden på glass. På din glass. På min glass.